Programmering finns överallt omkring oss. Allt som är digitalt är programmerat. Och mer blir digitalt. Därför är det bra att hålla koll på hur det fungerar. Datorspel idag är väldigt coola och snygga. Det ligger mycket jobb bakom dem och det ska vi kolla på idag. Och det här är mina gäster. Det här sköna gänget består av Nicky, Josefin och Tonmoj. Hej och välkomna! Hej. Hur mår ni? Bra. Bra! För jag har förberett en massa kul saker här idag. Ni kommer få frågor och ni kommer få utmaningar. Och om allt går som det ska så kommer ni klättra här på min poängstege. Och man skulle ju kunna jämföra de här nivåerna med levels i ett spel, eller hur? Ja. Och det passar ju jättebra med dagens tema som är spel. För hemligheten bakom dagens coola spel är en himla massa kod. Och det har utvecklats väldigt mycket från de första spelen. Kolla här. Jaha, då ska vi se om vi kan fatta hur det här funkar. Mina föräldrars gamla dataspel var ju så sjukt tråkiga. Men idag är spelen nästan som filmer. Och varför är det så? Jo, mycket hänger på datorerna. Dagens datorer har mera minne, bättre ljudeffekter och en kraftigare CPU. Men det är grafikprocessorn som gör att spelen idag nästan ser ut som riktiga filmer. Och eftersom datorerna klarar av mycket mer, ja då behövs det mer kod för att programmera dem. Skriver vi ut all kod för spelen och staplar med högar blir det tydligt hur lite kod som behövdes förr jämfört med dagens dataspel. Ett gammalt spel bestod av ungefär 4 kilobyte kod. Det motsvarar 32 000 ettor och nollor. Ett stort dataspel idag kan vara 50 gigabyte och det motsvarar 400 miljarder ettor och nollor. Inte konstigt att det kan ta ett par år och flera hundra personer för att göra ett spel idag. Vilken skillnad på de där högarna med kod. Jag vet och vilken jag skulle vilja leta buggar i. Minns ni vad de sa? Hur många ettor och nollor det fanns i ett sånt där spel? 400 miljarder ettor och nollor. Det är helt rätt. Ni hoppar upp i er första steg. Yes! Som tur är så behöver inte vi skriva de här ettorna och nollorna när vi programmerar spel. Det är ju bara datorerna som läser det. Utan vi människor, vi håller oss till programmeringsspråk. Och det är just vad vi ska göra nu i första utmaningen. Dags för första utmaningen. Nu ska det läsas kod. Här har vi fått in kod som en spelprogrammerare har skrivit i C++. Jag kommer be er att leta efter olika saker i koden. Och när ni hittar det ni letar efter så markerar ni det med en röd magnet. Okej? Är ni beredda? Ja, men då kör vi. Det första ni ska leta efter är vilken kod som programmerar fienden. Fiender i spelet. Fiende på engelska är enemy, tror jag. Nu gäller det att hitta enemy. Där. Färdig. Figurer och föremål som programmeras brukar kallas för sprite. Kan ni hitta ordet sprite i koden? Här står det också. Jag tyckte vårt samarbete var väldigt bra. Vi har kommit in i värsta flowet. När man programmerar så brukar man använda sig av koordinater som talar om var spriterna ska befinna sig. Kan ni hitta ordet koordinater? Okej, det är en plats. Flagg kanske. Ska vi ta flagg? Ja, ska vi chansa på det? Ja, flagg. Ja, ta flagg. Okej. Ja, det. Och där är tiden ute. Nu ska vi se om allihopa är rätt också. Vet ni vad koordinater är? Nej, då är det inte så himla lätt. Koordinater är alltså det som anger var någonstans spriten är på skärmen. Och då brukar man prata om x- och y-koordinater. Kan ni hitta ordet koordinat i texten?
Så bra! Hörrni, det här var inte så dåligt. Nej. Va? Ni måste vara ganska nöjda. Ja. Ja. Nicky, har du läst C++ förut? Nej. Nej, och nu har du läst riktig kod. Jag tycker det var jättebra. Jag kan ju inte riktigt sätta er på silver eftersom ni hade ett fel, men ja, här tycker jag. Jag är faktiskt väldigt nöjd. Jag är väldigt sugen på att få göra en ny uppgift. Nu har ni läst riktig kod som en spelprogrammerare har skrivit. Vad tror ni om att jobba med spel i framtiden? Är det något för er? Jag tycker det verkar väldigt roligt. Eller hur? Det är faktiskt en stor bransch idag. Och här ska vi träffa Aved som jobbar med spel. Och här kommer vår expert, Aved Haller. Mitt första spelminne var när min moster kom hem från USA med bland de första tv-spelsmaskinerna. Och det var 4 olika varianter på ett spel som hette Pong. Och det var 2 pinnar på vardera sida om en bild med en fyrkant som studsade emellan dem. Så det var länge sedan. Här så gör en spelanimatör animationer, bygger system för att animationerna ska kunna spela med hjälp av handkontrollen, kunna kontrollera karaktärer i spelet. Vi är ungefär 150 personer som mest på ett spel. Det är programmerare, ljudtekniker, artister, level design, alla möjliga. Det tar ungefär över 2 år att göra ett spel. Så länge man har ett intresse, då kan alla jobba med spel. För har man intresset så är det lätt att lära sig. Det första jag fick göra i skolan var att animera en boll som studsade. För att börja förstå hur vikt fungerar. Släppa en pingisboll, titta på hur den studsar och försöka animera en pingisboll så att utan att det ser ut som en pingisboll utan bara en rund boll rör sig som en pingisboll. Tänk vilket spännande jobb Aved verkar ha. Och att de kan vara 150 personer som jobbar med samma spel. Då gäller det att vara bra på samarbete. Och det ska ni få träna nu. Och lite programmering. Är ni beredda på nästa utmaning? Ja! Härligt! Då kör vi andra utmaningen. Samarbeta, bygga och spela. Nu är det dags att programmera en egen version av det gamla datorspelet Pong. Men först måste de montera ihop sin egen dator. Coolt va? Ja. I väskan finns allting ni behöver. Och mitt tips är att ni börjar med att försöka fundera ut vad som är vad. Och när ni har fått datorn att fungera, då ska ni alltså programmera en egen version av Pong som ska vara lite roligare än den här originalversionen som bara är svart och vit. Okej? Ja. Ja, men då så. Då kör vi igång va? Ja. Ja, men lycka till! Det låg en svart väska framför oss. Jag trodde det skulle vara en massa pengar i den. Men det var inte. Det var massa sladdar, tangentbord, skärm. Ja. Okej, här är alltså inputen. Alltså tangentbordet. Ja, det här är outputen. Okej, vi lägger den här under. Så. Hur ska vi få ihop det här till en dator? Det var massa olika smådelar som jag inte fattade vad de skulle vara någonstans. Här finns en massa uttag. Och här har vi uttag också. Ska vi prova om den här passar? Ja. Nej, den här var för stor. Prova andra sidan. Det finns ju 2 sidor. Den här då? Kan den passa? Prova. Ja, kanske. Det svåraste var att komma igång. Ingen visste var man skulle börja. Så vi fick samarbeta och chansa lite i början. Men jag tycker det gick bra ändå. Den passar. Passar den? Ja. Bra. Den här kanske ska sitta i den. Nu fick den ström. Åh, kan den starta nu? Yes, äntligen. Och där fick de äntligen igång datorn. Okej, ska vi börja programmera nu då? Ja. Sound. Blipp. Ja, det passar. Ja. Här använder de blockprogrammering istället för text som i förra uppgiften.
Fördelen med block är att man slipper göra dumma fel som stavfel och glömma tecken. Ball size. Här är player 1 står det alltså. Ja, det kan vi uttrycka. Vad ska sätta den då? Där. Först fick vi prova oss fram. Typ en positiv till en annan. Om inte det gick fick vi ta bort det och ta en annan. Jag tror ni... Ska vi titta och se vad det finns vid player 1? Det här ser väldigt bra ut. Ja. Okej, prova. Make. Åh! Snart börjar det. Att utgå från ett befintligt spel och göra om det till sitt eget, det är faktiskt ett bra sätt att lära sig programmera på. Oj, hur gör man? Jag tror man använder de här två. Yes, det funkar. Yes, vårt spel funkar. Jag trodde inte det skulle funka. Jag trodde det skulle vara jättesvårt, men det här går jättebra. Ja. Får jag komma och prova ert spel då? Ja. Då får vi se. Får jag lite plats här? Då ska vi se. Press enter. Nej, var är bollen? Där. Aj, där förlorar jag. Men vilket bra spel, hörni. Snyggt. Ni har alltså ändrat bakgrunden. Så det blir lite snygg rymdkänsla istället. Ja. Och så hade ni ändrat färg på linjer. Ja. Och så hade ni lagt till lite ljud. Ja. Men superbra ju. Det är klart att vi ska upp lite grann på poängstegen, eller hur? Ja. Ska vi göra här då? Ja, jag drar er till guld. Jättebra! Guld! Och nu har ni en sista chans att klättra här på poängstegen genom ett quiz. Quiz! Är ni beredda? Ja. Ja, men då kör vi. Ni fick läsa riktig programmeringskod idag. I vilket språk? Vi fick läsa C++. Ja, det stämmer. Vad heter det som anger position på skärmen och uttrycks med X- och Y-värden? Coordinate. Koordinater, helt rätt. Och vad kallas de här figurerna i programmeringsmiljöer? Vi gissar. Ja, vad gissar ni på? Int. Inte int. Det var sprite. Nej, men tiden är ute. Jag tycker verkligen att ni har jobbat bra här idag. Vi kanske inte riktigt når hela vägen upp. Halvvägs till diamant. Jag tyckte vi gjorde en jättebra insats. Vi fick nästan diamant. Jag tycker att ni har varit fantastiska. Ni har fått svåra uppgifter och ändå så höll ni modet uppe. Så jag är riktigt stolt över er. Och ni ska få medaljer. Och inte vilka medaljer som helst, utan programmeringsbara medaljer. Här. Härligt jobbat, Tonmoj. Tack. Josefin. Tack. Oj. Och Nicky. Tack. Och nu har ni ju lärt er lite mer om dataspel. Så nu kan ni gå hem och spela mera och framförallt göra egna dataspel. Eller hur? Ja. Och det tycker jag att ni också ska göra. Lär er, spela mer och fundera på vad som funkar bra. Våga prova, misslyckas och försök igen. För vem vet, det är kanske du som programmerar spel i framtiden. Tack så mycket för idag.